Men jag är kafferostare. Driver ett rosteri som heter Kafferäven. Hej och välkomna till Kaffe i Sverige. Idag så sitter vi och pratar med Per Norby i hans rosteri i Göteborg. Välkommen Per. Tack. Eller det är väl du som får hälsa mig välkommen. Ja, men välkommen. Tack så jättemycket. Och det här är ju ett nytt avsnitt utav Kaffe med Fredrik som vi ska ha. Förra gången så träffade vi Benjamin och nu är vi i Göteborg och träffar Per. Så, och jag tänkte Per, du ska få börja. Du har ju serverat kaffe här. Vad är det för något vi dricker idag? Vi dricker ett tvättat kaffe från Etiopien, från vår vän Heliana. Och hennes tvättstation i Sidamo som heter Logita. Mm, kul. Men jag tänkte att vi skulle ta det från början och berätta lite vem du är, Per. Jag är kafferostare. Driver ett rosteri som heter Kafferäven i Göteborg. Har gjort det snart i 10 år. Rostade några år innan på ett annat rosteri och jobbade på café några år som barista innan dess. Jag gjorde min första latte macchiato 99 på ett café i Oslo. Och då började jag jobba på café för att jag gillade kafémiljön och bara ville tjäna pengar där istället för att spendera pengar där. Tyckte mötesplatsen var spännande och råkade börja i en tid när specialkaffe just hade börjat i Oslo och fick med mig liksom en bra plattform att börja på från början. Och sen dess har jag haft en fot inne i kaffevärlden. Ja, men vad roligt. Då kan man ju säga att du är en av pionjärerna i Sverige med specialkaffe. Jag vet inte om jag är pionjär, men jag har råkat vara med länge. Men nu var du inne på det lite hur det blev kaffe, att du tyckte om kaffemiljön, men var något mer än själva kafémiljön som drog dig till kaffet? Men från början var det kafémiljön, fikat, mötet, liksom koppen som är samlingspunkt för ett umgänge bara. Men sen kom jag ganska fort in i själva barista-hantverket som var fortfarande nytt och inte fanns liksom. Att skumma mjölk och brygga espresso var liksom något man inte hade gjort så mycket i Skandinavien alls. Och det blev väldigt spännande att lära sig det. För det var tydligt att det var skillnad på att man kunde göra det bra och dåligt. Det här kommer nog vara en jättesvår fråga Per, för att du har nog några kaffeupplevelser att välja emellan. Men jag tänker, skulle du kunna beskriva någon kaffeupplevelse som du har som har betytt väldigt mycket för dig i din karriär? Jag har haft några... Ja, det... Några såna här aha-upplevelser när jag har druckit en kopp kaffe och fått den här känslan att ja, men det är faktiskt skillnad på kaffe och kaffe. Och en första koppen ljusrostad kenyan som bryggdes som en espresso 2005 var liksom en sån shit, det här är ju verkligen något annat. Sen om det var bra eller dåligt vet jag inte. Det var liksom en... Då var jag tvungen att ringa upp rostaren och säga vad kul det är med kaffe. Ja. Vad roligt. Jag har ju alltid pratat om när jag håller på med kaffe att kontexten är jätteviktig i vad man gör. Så att miljön spelar säkert roll. Och jag vet ju att du har åkt runt väldigt mycket i världen och druckit kaffe på många olika platser. Har du något kaffe från några resor som också har stuckit ut så här riktigt ordentligt? Jag tänker mer med hela kontexten och hela sammanhanget. Ja, absolut, men det, där är det ju ännu svårare att välja något. Men jag har, sen vi startade rosteriet har vi jobbat med ett kooperativ i Rwanda. Och när jag, där blir jag alltid så enormt varmt välkommen med sång och dans och gåvor som om jag vore någon väldigt viktig person, samtidigt som jag bara köper 1% av allt de producerar för att de är mycket större än vad vi är, men tydligen fortfarande viktiga för dem för att relationen är viktig och att vi fortfarande besöker dem trots att vi inte köper några volymer gör att de känner sig sedda.
Ja, men vad roligt. Nu var du inne på dina relationer som du har med dina producenter. Och det är ju jätteviktigt för dig, men har jag förstått under de åren som vi har arbetat ihop. Men kan du beskriva lite mer om varför du, att relationerna mellan bönderna och dig är så viktig? Det är ju, relationer är komplexa saker. De måste ju hållas i liv för att leva. Men det, ett svar är att det är väldigt mycket roligare att rosta kaffe när det finns en person bakom. Vi jobbar med en produkt, ett torkad kärna i ett bär som vi rostar och packar och säljer för massa pengar. Och vi känner en mycket större värdnad och stolthet över det när vi vet att det är en annan persons jobb som vi också förmedlar, förädlar. Sen är det väldigt roligt också såklart att se, att följa varandras utveckling, för det är ju också någonting som sker när vi jobbar med samma personer år efter år, att samtidigt som vi utvecklas och företaget växer, så växer ju deras företag. Mm. För en kaffebonde är inget annat än en liten småföretagare som jobbar med jord. Och en sak som jag tycker är jättekul som ni har på era påsar, det är ju att ni verkligen skriver alltså hur lång relation ni har haft med odlaren. Ja, men det är ju för att vi är stolta över det. Det tycker jag är en snygg touch som jag tycker fler skulle ta efter. För något som jag kan uppleva att vi är lite dåliga på i Sverige, då beskriva själva alltså historien bakom kaffet som vi gör. Vi börjar bli bättre på det, men det är någonting jag upplevt genom åren att vi skulle kunna bli bättre på. Mm. Så det är kul. Jag har sett på sociala medier att ni är på väg att flytta. Ja. Vill du berätta mer om det? Vi ska byta lokal. Mest för att vi har fått en möjlighet att i samma område få en lokal med större synlighet, butik och skylt på dörren. När man kommer till oss nu så måste man ta sig in på en parkeringsplats, gå in via en lastramp, och när man väl tagit sig in genom den stängda dörren på utsidan så kan man se våran dörr till rosteriet. Så det är en hög ribba för att komma hit, och samtidigt är det tydligt att det är många som vill komma hit. Så nya lokalen ger oss en möjlighet att bara bli lättare att hitta. Ja, roligt. Och jag märkte det när jag kom, det var inte så enkelt. Som tur var stod ju adressen stort på huset. Eller hur? Ja. Bara man ser det. Ja, exakt. Men jag vet ju att du har många järn i elden när det kommer till kaffe. Alltså förutom rosteriet så importerar du massa gröna bönor. Du har också en kaffepodd. Sen är du konsult också. Finns det någonting av det här som sticker ut som du trivs bättre med att göra eller som du skulle vilja utveckla mer i din verksamhet? Jag tycker ju att jag har alltid gillat folkbildning. Va? Jag gillar att jobba med någonting som är som folk har en relation till men som de inte vet någonting om. Och det är ju kaffe. Kaffe är ju en del av nästan alla människors vardag, även om man inte är en kaffedrickare. Då är man väldigt tydligt inte en kaffedrickare. Och att hjälpa folk att få ett större värde i något som de ändå har med sig hela tiden tycker jag är väldigt kul. Och, men det hänger ju med i egentligen alla led på något sätt. Att sprida större kunskap och information om det som vi gärna dricker klockan 11 varje dag. Ja, för kaffe är ju verkligen en sån produkt att många vet inte så mycket om det, men de dricker det väldigt gärna. Så det är ju ett perfekt ställe att vara folkbildare i. Specialkaffesfären i Sverige är ju inte så stor, men vad tror du om framtiden för den? Jag kan inte tro annat än att den är ljus. Både för att jag har upplevt under de åren som jag har jobbat att fler och fler typer av människor nås av specialkaffe. Det fanns en tid när det bara var folk som jobbade i kaffebarer som visste vad det var, och nu finns det
väldigt många fler människor som har någon typ av relation till specialkaffe eller köper specialkaffe eller dricker specialkaffe. Så själva det finns en bredd idag som inte har funnits tidigare, vilket gör att det finns en plattform som specialkaffe kan överleva på. Samtidigt dyker upp fler och fler rosterier. Det är inte att starta ett rosteri innebär inte att man jobbar med specialkaffe, men det finns fler och fler plattformar där folk jobbar aktivt med kaffe som råvara och sprider kunskapen om att det finns ett hantverk och en råvara bakom kaffet som gör. Och det totalt sett tror jag är liksom en nödvändighet för att specialkaffe och kaffekunskap överhuvudtaget ska kunna finnas. Tycker jag låter bra att, eller jag upplever också att vi har en väldigt ljus framtid i just specialkaffesfären. Att fler och fler upptäcker det och fler, precis som med vin och med öl och så, är mer medvetna om vart sitt kaffe kommer ifrån och vill vara mer medvetna om det också, så att det blir en bra grej där också. Finns det någon sak som du skulle, för de som är lite nya i kaffevärlden, något som du skulle kunna ge dem som tips för att inte springa in i någon så här lätt fälla som man lätt kan göra som ny, som du vill dela med dig utav? Vad är fällorna? Ja, det finns ju många fällor man kan rasa i, men något som är så här big no-no som du skulle, som många hamnar i, som du skulle kunna säga så här, nej men där ska du akta dig för. Jag tror man kan, är man ny kaffekonsument och vill utforska kaffet, så tror jag ett bra steg är att hitta ett rosteri vars stil man gillar. För även om flera rosterier har samma kaffe från samma producent, så är själva rostningsstilen olika. Man kan lyfta fram samma kaffe på olika sätt som alla är bra. Så hittar du ett rosteri vars stil du gillar, så kan du utifrån det rosteriet utforska olika ursprung för att hitta vilket ursprung du gillar. Och har du hittat alltså ursprung som är land som kaffet kommer från, och har du hittat det, så kan du utforska vad gå mer in i detalj på olika processmetoder eller blandningar eller rostgrader som du gillar. För att det handlar ju om att hitta någonting som man tycker om att dricka. Och svårigheten är att den informationen om kaffet är så varierad från olika rosterier. Men att hitta ett rosteri som man känner att grundstilen passar i, så kan man försöka liksom, jobba med det rosteriet och utforska det sortimentet innan man går vidare och testar något annat. Eller göra helt tvärtom, hitta ett land som man vet att man gillar kaffet från och utforska olika rosteriers versioner av det landet för att se vad man kan hitta. Då förutsätter jag att man redan vet hur man vill brygga sitt kaffe. Förutsätter väldigt många saker egentligen. Ja, det är ju väldigt mycket aspekter i kaffe som gemene man kanske inte vet. Ja, så är det ju. Bara en så liten del som rostningsgrad är en hel vetenskap, bara det. Ja. Men du var inne på olika ursprung och processer och så. Om du kan välja helt fritt, och du har ju fördelen att kunna välja ett kaffe från hela världen varje dag egentligen. Vad är något så här som du återkommer till, något ursprung som du tycker bättre om, eller någon process som du har som favorit? Nej, det är ju som du säger, att jag har en stor tillgång till olika sorters kaffe. Och jag har olika favoriter beroende på tid och plats och sammanhang. Jag kan dricka vilket kaffe som helst om jag sitter i en fjällstuga på en vandring. Jag tycker det är fantastiskt. Så jag har svårt att säga att jag har en favorit, men om det är ett kaffe, om jag bara var tvungen att dricka ett kaffe resten av mitt liv och inte hade någon variation att välja på, då skulle jag ta det som vi dricker idag, ett tvättat kaffe från Etiopien. För att kvaliteten, karaktären, jag tröttnar inte på smaken, och kvaliteten är så
otroligt stabil och stadig. Så jag känner mig trygg med att aldrig behöva dricka ett dåligt kaffe om jag får dricka det här. Ja, men det är ju några bra slutord. Okej. Tänker jag. Så tack så mycket för att du ville dricka lite kaffe med mig och ha ett samtal om kaffe. Tack för att du kom hit. Tack.